Vi går från det ena till det andra. Men apropå tjockt hår, mina vänner, välkommen. Tack snälla. Det är inte därför du är här. Du är här för att du har grundat Jag är här, som ju är en förening med en egen Facebook-sida och nu 66 000 medlemmar. Ni har fått en rad priser för ert sätt att bemöta näthatet. Om jag ska försöka med på en kort förklaring av, så får du rätta mig om jag har fel. Någonstans på sociala medier sprids hatet. Då ska man gå in med sin egen positiva motvikt som kommentar och sen hashtagga jag är här. Man ska också gilla vad andra har skrivit också, hashtaggat och jag är här. Och anmäla hatet. Är det någorlunda komprimerat? Det tycker jag är helt perfekt. Ja. Hur började det för din del? Vad fick du idén? Det började med att jag själv ville säga emot. Att jag själv kände att jag hade en kunskap som journalist. Att jag kunde se vad det var som var alternativa nyheter och vad som är nyheter från en etablerad nyhetskälla. Och att jag ville hjälpa folk. För jag tror inte på det här att vi ska vara i olika hörn och att vi aldrig ska prata med varandra. Så det handlar jättemycket om att få till samtal med folk som man kanske annars inte pratar med. Mm. Och också, det var också så mycket rädsla som jag såg. Och det kändes som att stämningen hade piskats upp. Och jag tyckte det var så helt i onödan. För att vi har det ju ganska bra. Mm. Vi är ju ganska trygga. Och det går jättebra för Sverige. Och mm. Så egentligen finns det ingen anledning för den här polariseringen. Exakt vad jag skulle säga. Ja. Skulle du kunna beskriva, ge ett exempel på något, alltså, hur kan en typisk jag är här-aktion se ut? Alla som är med i gruppen kan föreslå eller kan rapportera in när man har sett någonting som man tycker har spårat ur. Och då är det alltså i kommentarsfälten från vanliga media eller överhuvudtaget var som helst egentligen i sociala medier. Så kan det uppstå. Det kan ju vara en artikel om i princip nästan vad som helst som kommentarerna blir rasistiska och sexistiska i. Och då försöker vi vända det och försöker prata och också... Men vi tänker också så här att man kanske inte har så himla lång tid som man spenderar i de här kommentarsfälten. Mm. Så om man kan få upp trevliga och resonabla kommentarer högre upp, just det, så kanske folk läser dem istället. Mm. Mm. Så att man försöker byta ut det där tråkiga mot någonting som känns lite mer vettigt. Mm. I söndags ägde ju Vasaloppet rum, sändes här i SVT och vi hade en åkande reporter, Britta Zachary. Inför loppet så sa hon att ja, det var ju väldigt många vita män som åker här och det var ett uttalande som provocerade vissa och på nätet dök upp kommentarer. Vi ska titta på några exempel. Till exempel de här. Jag vill egentligen inte läsa upp dem utan jag hoppas att alla kan läsa dem själva. Sen så kommer det kanske lite mer modifierat, pinsamt. Det är sådana som hon som får män att se ner på kvinnor. Där var det fyra som gillade och då är det någon som frågar då, hur menar du? Och sen kommer det då, hashtag jagar här, förklara gärna hur du menar. Och det är ju en bra taktik att ja men, kom igen. Och sen är hon född idiot, den där människan. Va? För ett enda uttalande har du aldrig någonsin gjort ett märkligt uttalande. Snälla, var vänlig, hashtag jagar här. Och 44 gick in och gillade den. Var det här ett bra exempel på... Ja, det är ganska talande för hur det brukar se ut. Och just det här att man behöver inte säga så himla uttänkta eller fantastiskt genomtänkta eller superbra svar. Nej, men det är kanske det som många tror. Liksom, att, nu måste jag ha liksom, jättebra argument här för att liksom, plädera för den goda saken. Men vad är det annars? Vad har ni för regler för hur man ska bemöta hatet? Det som vi gör som är grunden i allting det är, för att, det är att vi ska vilja ha samtal. Och speciellt också över... Folk är ju fast i sina filterbubblor. Jag vet inte om folk vet om vad det är för någonting. Men i sociala medier, när man gillar någonting så får man väldigt mycket av det hela tiden. Så att om jag... Får sina åsikter bekräftade. Ja, men precis. Det blir som en sociala media blir som en slags spegling av det man redan tycker. Mm. Så man blir hela tiden matad med det man... hur man redan resonerar och det man gillar. Mm. Så då försöker vi nå folk som kanske kommer från andra, har andra åsikter eller andra annan syn på hur världen ser ut eller hur vi ska leva tillsammans. Och partipolitiken lämnas därhän? Precis, ingen partipolitik. Och sen så vi är aldrig med i några drev. Vi går inte in i någonting som privat, utan vi är bara i de här som strikt... politiska hatet. Alltså, det är vissa grupper. Det är det som vi utgår ifrån. Det är vissa grupper som alltid råkar illa ut. Mm. Och det är rasifierade
Och det är kvinnor och det är ja, alla som egentligen inte utgör norm. Mm. Homofobi. Mycket sånt. Mm. Det är ju det man önskar liksom, i den där idealiska världen, att det goda och onda kunde någonstans liksom mötas och kommunicera. Men uppstår det kommunikation så, eller är det liksom vattentäta skott? Ja, men det finns ju ingen Star Wars. Liksom. Mm. Så det finns inga goda och det finns inga onda. Och det är likadant med så här, rasism och sexism. Det kan ju som verkligen vem som helst syssla med. Så jag tror att det är väldigt viktigt att man kommer ihåg det. Att det är liksom någonting man gör, och det kan alla göra. Även folk med goda intentioner kan göra någonting som någon annan... Mm. Liksom tycker det känns jättehemskt. Mm. Så att det är inga lag, utan det är mer, ju, ja, mer att man kanske fastnar lite i en viss retorik sådär. Mm. Så man, vi försöker få folk att och hjälpa dem ur det och se liksom. Menar du att det, liksom, det handlar mer om rasistiska uttalanden än om renodlade rasister? Jag tror att det finns väldigt få som går omkring och är rasister hela dagarna. Det är liksom som kallar någon det låter för... jobbigt. Jag tror att det är extremt få som gör det. Och de flesta vet nog inte om när de är det. Nej. Så tror jag det. Mm. Det här med att säga ifrån och engagera sig, hur började det för din del? Men jag är ju sån där som... aldrig kan hålla tyst. Så jag försöker, alltid. Så jag är så himla dåligt exempel. nej, tvärtom. Men det finns ju jättemånga som tycker det är jätteläskigt. Ja. Och det är så kul när de så här kommer loss och bara, men nu provade jag och det var inte så läskigt som jag trodde. Och nu du har ju sett flera exempel på det. Ja, men det är nästan varje dag. Vi har gjort på nu i 10 månader. Och nästan varje dag ser någon som säger, nu, ja, idag skrev jag min första kommentar. Och kanske man bara gillat innan och stöttat andra och sådär. Mm. Så det är också jätteviktigt om man tycker det är läskigt att lägga sig i. Men om man inte har det liksom, nästan i sitt DNA som du och, liksom, och som sagt tycker att det är läskigt, var ska man börja? Ja, men det är jättebra att gå med i gruppen. Mm. Och så kan man bara, eller bara om du ser någonting som du gillar så kan du börja bara gilla. Just det. Och så också att öva på nätet är jättebra. För jag tänker att många som kanske har... Just det här hur näthat har uppstått kanske har varit för att man... tycker att det är läskigt att säga saker framför människor. Mm. Men på nätet så känns det lite tryggare att uttrycka sig precis så som man gör i normala fall. Mm. Mm. Och då kan man öva jättemycket på nätet. Mm. Och då kan man liksom få upp den här... Alltså allting man övar på blir man ju bra på till slut. Precis. Men om man då har en egen sida någonstans eller en egen profil på sociala medier och får hat där själv, alltså för personlig del. Hur ska man bära sig åt då? Jag tycker man ska alltid ta bort allt hat. Så har man en egen sida som man rår över själv, och det gäller om du är en kommun eller om du är ett företag eller om det uppstår på din privata profil, så tycker jag alltid du ska ta bort det. För annars är du med och sprider hatet. Mm. Så bara ta bort. Och sen så om det är någon du känner så kan du ju försöka få tag i den på ett annat. Ring den eller om du vågar. Eller skriv ett brev. Eller ta det privat med den personen, om det går. Det kan ju kännas sådär att det är lätt att bli lite uppgiven, att det där näthatet är så stort och det känns så starkt och, liksom, och det är så hårda ord. Men liksom, går det att matcha det? Ja, men det gör det absolut. Jag tänker på jättemånga när vi har gått in och det har varit, som det känns, kanske 100-tals kommentarer. Och så är vi 65 000 eller vad vi nu är. Mm. Så att vi är många, många, många fler som vill ha ett respektfullt och så generöst och medmänskligt samhälle. Mm. Under den tid som du har varit engagerad och aktiv så här, har den här hatspridningen på nätet förändrats? Hur då i så fall? Ja, jag tror att vi har lyckats ganska bra faktiskt att man... Jag tycker mig se att man har flyttat in hatet lite grann i de här... Ofta börjar det i så här olika grupper som har startat i olika sociala medier. Och där tycker jag att man får kanske gå tillbaka lite grann in i de grupperna igen och inte ute på de här gemensamma ytorna längre. Så där tycker jag att vi har gjort ett jättebra jobb att få bort jättemycket. Det är bättre att de får liksom... Ja, men om ni absolut måste hata så... Då kan ni göra det där, i det där lilla rummet då? Ja, för att det finns ju en politisk debatt, en samhällsdebatt som det är jätteviktigt att vi är med i den allihopa. För annars så kommer inte vår demokrati att funka. Mm. Och om det ska vara hat och speciellt mot vissa grupper på våra gemensamma ytor, då vågar ju inte andra människor vara med. Så det här hatet har ju tystat och skrämt människor. Mm.
Och det har tystat journalister, det har tystat artister, det har tystat jättemånga politiker får jättemycket hat. Så det är det här som vi fokuserar på, det här att, liksom att alla röster måste få höras. Nu har du redan besvarat det, men bara för att liksom avrunda, om man nu, vad händer om man inte säger ifrån? Om man bara tänker hela tiden att men det där får någon annan ta tag i, eller nej men det, jag kan inte, eller nej men det där är för läskigt, jag vill inte, liksom inte utsätta mig för ända gärna eller andra, liksom, vad händer då? Men det finns ingen annan, det finns bara, man kan aldrig tro att någon annan kommer lösa demokratin eller frihet eller rättigheter åt mig, eller det måste vi, det har vi sett i alla såna här mänskliga rättigheter, alltså alla såna rörelser, det handlar om att människor går ihop och så står man upp liksom för det man tror på, och så är det lättare att göra det om man är tillsammans. Så att ja, jag vill verkligen uppmana alla känna den där styrkan av att vi är många, vi kan ta tag i det här med gemensam kraft, så kan vi bemöta hatet. Absolut. För det är så viktigt också att man inte bara tänker på demokrati som någonting man sysslar med var fjärde år när man röstar, utan det är ju liksom hela den här perioden mellan valen som är superviktig också. Tack Mina, och lycka till i fortsättningen. Tack snälla.